Vänta, det börjar bli sent. Vi måste söka skydd för natten. Där, en gran. Åh, oh, vad bra Ronja. Kom, vi går och lägger oss. Kom Ronja. Du Ronja. Ja? Det är en sak jag måste säga till dig. Jag kan inte ha med Mattis i vår världsbild längre. Han är en tyrann. Jag kan inte leva så här, Ronja. Men han är ju min pappa. Men det spelar ingen roll, Ronja. Du får faktiskt välja Mattis eller mig. Jag kan inte leva så här, Ronja. Förlåt mig. Mm.